Hej, välkomna till den här pressträffen. Med mig är Lawen Reda som är Socialdemokraternas gruppledare i kulturutskottet. Och vi har bjudit in till den här pressträffen för vi vill gärna berätta om ett utskottsinitiativ som vi kommer lägga i kulturutskottet idag för att motverka våldsbejakande extremism och antidemokratiska verksamheter. Bakgrunden till initiativet är de rapporter som visar att statliga bidrag som är till för att möjliggöra för människor att fritt delta i religiösa sammanhang också ibland används i antidemokratiska syften. Det har också rapporterats om hur de här statliga medlen kommit att användas för att inskränka mänskliga rättigheter till omvändelseförsök, där man genom bibelskolor, samtal, moskébesök försöker omvända människor från homosexualitet till tvångsgiften och skenäktenskap. Säkerhetspolisen har lyft hur organisationer med kopplingar till extremistmiljö får offentliga medel. Och de har också varnat för att det är något som riskerar bidra till en ökad radikalisering i Sverige. Och att också de våldsbejakande miljöerna tenderar att bli fler. Våra gemensamma skattemedel ska ju förstås gå till att upprätthålla och stärka samhällets grundläggande värderingar om mänskliga fri- och rättigheter. Och därför kan vi ju naturligtvis inte acceptera att det finns en enda skattekrona som går till vare sig islamistiska fundamentalister eller andra antidemokrater som hotar vår samhällsgemenskap. Redan 2015 så påbörjades arbetet med demokrativillkor vid stöd till trossamfund. Det var i samband med den nationella antiterroriststrategin. I juni 2016 så beslutade den socialdemokratiskt ledda regeringen att se över statens stöd till trossamfunden och att införa ett förtydligat demokratikriterium och en möjlighet att återkalla ett utbetalt stöd. Vi la förslag som skulle börja gälla den 1 januari som hade sett till att statliga pengar inte går till odemokratiska verksamheter och extremism. Men regeringen har tillsammans med Sverigedemokraterna istället valt att skrota det här förslaget. Istället för att stoppa svenska pengar till radikalisering och antidemokratiska aktiviteter så sitter faktiskt Tidöpartierna på händerna i det här fallet. För oss är det väldigt viktigt. Det ska vara tydligt att våra skattemedel går till organisationer som upprätthåller demokratin, inte till organisationer som undergräver den. Och därför lägger vi nu ett utskottsinitiativ om att det här lagförslaget som faktiskt finns borde återupptas. Regeringen och SD ska naturligtvis inte dalta med några extremister. Och med det så tänkte jag lämna över ordet till gruppledaren i kulturutskottet, Lawen Reda, som berättar lite mer om själva initiativet och lagförslaget. Varsågod. Tack Lena. Ja, trossamfunden är ju runt om i landet är ju en vital del av det svenska samhället. Möjligheterna för människor att kunna ta del av religiösa rum och sammanhang är ju en självklarhet i det demokratiska samhället. Och därför är just de här statliga stöden till trossamfunden otroligt viktiga. Men precis som Lena säger här så ska ingen svensk skattekrona gå till att finansiera radikalisering och inskränkningar av mänskliga rättigheter. Det är därför vi idag lägger ett utskottsinitiativ i riksdagens kulturutskott för att inga statliga pengar ska gå till antidemokratisk verksamhet. Den ansvariga myndigheten, Myndigheten för stöd till trossamfund, har berättat att det förekommer trossamfund i vårt land som får statsbidrag samtidigt som de i sin verksamhet motverkar de demokratiska principerna och mänskliga grundläggande rättigheter. Och det här i sig kan ju generera i att antidemokratiska krafter växer och således också våldsbejakande extremism. I flera fall har myndigheten, som de har uttryckt till oss i riksdagens kulturutskott, behövt anmäla enskilda inom olika trossamfund till säkerhetspolisen. Men eftersom demokrativillkoren slopades av Tidöpartierna och Sverigedemokraterna, vill jag verkligen betona för de har också drivit den här frågan men visat sig göra helt tvärtom, så kan inte myndigheten idag ställa krav på eller kräva tillbaka pengar från de här trossamfunden som lagförslaget stipulerar. De ramar som behövs för att kunna säkerställa att våra skattepengar inte går till extremism finns alltså inte nu. Och vi vet inte heller när de kommer på plats eller hur dess utformning kommer att se ut. Vi har alltså ingen aning om när Tidöpartierna kommer att lägga fram ett sånt här lagförslag på riksdagens bord. Hittills finns ju ingenting. Så därför lägger vi idag ett utskottsinitiativ i kulturutskottet och den består av tre delar som vi vill uppmärksamma.
Vi vill att propositionen om statens stöd till trossamfund ska behandlas i riksdagen. Att regeringen ska återkomma till riksdagen med ett lagstiftningsförslag om införande av demokrativillkor vid stöd till trossamfund. Och att regeringen kommer med förslag om att införa möjlighet att kunna återkalla utbetalade medel till trossamfund som inte lever upp till demokratiska principer och mänskliga rättigheter. Om vår proposition hade kunnat fått ligga kvar så hade vi kunnat säkerställa idag att svenska skattepengar endast går till demokratiska verksamheter. Det kan vi inte idag. Regeringens senfärdighet i den här frågan skadar förtroendet för trossamfunden och hämmar möjligheterna att vidta åtgärder mot radikalisering, våldsbejakande extremism, inskränkningar av mänskliga rättigheter och en odemokratisk utveckling. Och med anledning av det här så anser vi socialdemokrater att åtgärder måste vidtas omgående och därför kräver vi att regeringen och SD agerar. Jag tänkte lämna ordet tillbaka till dig, Lena, men vi kommer alltså lägga fram det här utskottsinitiativet idag och hoppas på att det behandlas i snabb process i riksdagens kulturutskott. Tack så mycket, Lauren. Bara mycket kort säga hur det går inte nog att understryka hur viktigt det är att så snart som möjligt vidta de åtgärder som är nödvändiga för att säkerställa att de skattemedel vi avsätter verkligen används till att stärka och värna demokratin, inte undergräva den. Det var vad vi hade, så ordet är fritt. Ja, ni nämnde själva att regeringen nyligen har dragit tillbaka den propositionen. Så vilka tänker ni är ska stödja den här initiativet? Jag tänker naturligtvis så behöver frågan uppmärksammas. Det har inte fått så mycket uppmärksamhet att den här propositionen har dragits tillbaka. Men vi är ju väldigt övertygade om att det finns ett stort stöd. Och vi hoppas naturligtvis att det finns partier och ledamöter som tänker om i frågan, som förstår vikten av att det här demokrativillkoret införs i lag, som gör att vi faktiskt, när det gäller trossamfunden då, kan försäkra oss om att pengar används på rätt sätt. Vi vill också uttrycka att det här är ett arbete som har pågått, som sades här också, sedan 2015. Och det har varit utredningar och det har varit remissyttranden. Och vi har landat i en proposition som vi bedömde hade brett stöd när vi innehade regeringsmakten. Men det här hade ju också varit en lagstiftningsprocess på riksdagens bord och färdig genomfört i november månad. Vi var väldigt förvånade över att man drog tillbaka den här lagstiftningsförslaget, för att bedömningen var ju att den hade brett stöd. Och det har i alla fall Tidöpartierna och Sverigedemokraterna konstant uttryckt. Men nu har de dragit tillbaka det. Vi ser ingenting i någon propositionslista om att man vill ta frågan vidare, och vi undrar vad det är som händer. För att hade man genomfört det här hade myndigheterna kunnat verkställa den här lagstiftningsåtgärden redan i januari, och myndigheterna har varit förberedda på att kunna vidta åtgärder direkt och hade handlingskapacitet att kunna göra det redan i januari. Men ambitionen från vår sida, det är både att uppmärksamma frågan men framförallt ställa regeringstiderpartierna till svars för när de tänker vidta åtgärder. Och vi har ju dessutom i riksdagens kulturutskott både haft myndigheten på plats, men vi har också kallat in säkerhetspolisen för att få en redogörelse kring den akuta frågan. Det här måste behandlas omgående, menar vi. Det fanns ju en hel del kritik om propositionen om demokrativillkor från civilsamhället, att det kunde leda till konsekvenser som man kanske inte riktigt hade förutsett. Ser ni någon punkt där man skulle behöva arbeta om den innan den antas i riksdagen? Lån, du kan börja. Vi genomförde en process där alla aktörer fick vara med och landade i att det här är den bästa nämnaren som förankrat och på ett långsiktigt sätt kan utgöra starkast stöd på. Så att när propositionen lämnades fram till riksdagens bord så var det ju under en ganska lång förankring med civilsamhällesorganisationerna. Och det är väl alltid så att alla är inte nöjda med alla detaljer i propositionen, men så långt som möjligt hade man landat i ett balanserat förslag. Och min bild är ju att de allra flesta har ställt sig bakom det. Tittar man på remissyttranden så är det några detaljfrågor där man kanske har haft synpunkter, men i det stora hela så har det varit en väl förankrad proposition. Också understryka att det har ju varit en lång process. Det är ju flera utredningar som har tagit vid just för att frågan är väldigt komplex, och med stor respekt för civilsamhället, för såväl trossamfund som övriga delar, så är det klart att man vill inte göra någonting som fäller krokben för det viktiga demokratiska arbete som görs. Men det är uppenbart att det finns brister, och ska vi komma till rätta med dem så menar vi att den här propositionen är väl underbyggd och den borde läggas fram. Vi får väl se vad svaret blir.